Och så föll snön. Och med den kylan, frosten, mörkret. Och jag fick ont i mitt gamla Strindbergshjärta. Jag satt tyster och halsdrucken på en träbänk vid ett ödsligt och nedsläckt torg. Och det enda som tycktes vilja kommunicera med mig var bokstäverna på kvällstidningarnas löpsedlar som jag kunde skymta i skenet från den stora lyktan. Jag kände mig som en överbliven grönsak i fruktdisken, som en räkning på hallmattan. Hela samhällslivet låg utbrett framför mina ögon. Jag ägde ett par nötarkängor. Och när jag vandrat med dem i månader så började fötterna att säga ifrån. Jag frös. Fy fan vad jag frös. Jag frös, jag skakade långt in i själen. Det hände att jag tog långa promenader för att försöka tänka ut perfekta, konstruerade meningar. Jag hamnade i hisnande tankebanor. Och jag försökte hela tiden att formulera ett försvarstal för mitt eget liv. Jag såg hur Frälsningsarméns tappra soldater stod med en bössa utanför gallerian. Och jag tänkte att människor i den här världen köper sig fria från allting. Sitt eget liv. Från sin skuld. Och när jag satt där under den svarta himlen så insåg jag vad det betyder att ha ett eget hem. En egen hamn. Någonstans att vakna och någonting att återvända till och utgå ifrån. Jag har sovit lite överallt. På de mest märkliga platser. I de mest egendomliga miljöer. Ja, jag har haft många lyor. Och jag tänker på dem nu. Lyorna. Och vad de gjort för mig. Ett eget hem. En egen nyckel. En egen pusselbit, 52 kvadratmeter, hyresrätt, utan diskmaskin, utan någon jävla platt-tv, en soffa ifrån Jusk. Det är ett jävla förtroende, det också.